Potatis har ganska svagt rotsystemet. Det är avgörande för upptagning av vatten och växtnäring och kan vara skördebegränsande. Och det finns möjligheter att förbättra rotsystemets tillväxt. Det är mekanisk djuplockring eller biologisk djuplockring. Nu är det så idag, det är inget bra tillfälle för att utföra djuplockring eftersom skadan är större än nyttan. Men djuplockring till potatis på lätta jordar är ett framgångskoncept som lönar sig. Det finns ett ökande antal gårdar i Sverige som satsar på djuplockring på många olika sätt. På våren till exempel i form av kombination med sättaren, placering av radmyllningsgödning, i form av en enda körning, one pass tillage, kombination djuplockare, rotor av potatissättare till exempel. Men det är också möjligt att djuplockra efter sättningen, några dagar efter sättningen med en agrisem, en så kallad low disturbance djuplockrare som rör inte för mycket i markytan. Så det är bara precis djuplockring i 40-50 cm och ytan blir helt opåverkad. Det har funnits ett antal försök med olika djuplockringsstrategier och i genomsnitt ger det mest skördeökning i fall av att man inte bevattnar och på riktigt lätta packningskänsliga jordar som har 70-90% sand och grovmål. Så det är intressant i högsta grad. Och det är inte bara mekanisk djuplockring, det är också vissa mellangrödor som har djupgående rötter, till exempel oljeretika, blålupin eller oljelin. Det finns en markant skillnad mellan Sverige och Tyskland. I Tyskland är det möjligt att använda sådana blandningar som EFA-areal med faktor 0,3 och den här möjligheten har vi inte i Sverige. Och sedan sådana villkor med EFA, sedan 2015 är det stor efterfrågan i Tyskland efter mellangrödsblandningar. Och vi kommer att visa olika blandningar som kan passa för odling inför potatis med olika ingredienser. Så det kan vara olika syfte, ökning av målhalt, markstrukturförbättring, djuplockring och också kvävefixering eller sanerande syfte. Och att sanera mot frilevande nematoder, det är ett ganska komplext område eftersom det finns många biologiska effekter och många biologiska interaktioner. Det är speciella sorter och grödor som kan sanera, till exempel multiresistent oljeretika eller en speciell havreart, porrhavre, som har sanerande effekt mot rotsårsnematod, Ratilenchus. Och sen finns ganska ovanliga arter som vi eller ni inte känner till i sådana blandningar. Det är till exempel nigerfrö som är släkt till solros. Mycket snabb tillväxt och klarar också torra förhållanden. Här har vi porrhavre, Avena strigosa. Här har vi årets speciella förhållanden som inte är så gynnsamma för oljeretika. Så det är massivt angrepp av kolmal. Men tidigare har vi detta aldrig observerat i oljeretika som mellangrödor. Som framförallt tyska firmor som deltar
Här har vi en blandning sommarvecka, porhavre, nigafrö. 3 olika oljeretika-sorter som ger längre fönster för sanerande effekter. Så det är en kombination inklusive kvävefixering med hjälp av Vicka och Alexandrinaklöver. Den här blandningen Terralife Solar Rigol TR. TR innehåller tillage radish. Det är en speciell maträttika som går ner till djupet. Som kan bilda långa tjocka rötter och bearbeta marken på riktigt. Sorten kallas Tillage Radish Deep Till i den här blandningen. Apropå kväve. Det är ganska intressant att titta på de olika kvävenivåerna. 0, 30, 60 kilo kväve per hektar. I de mesta blandningar finns en tydlig respons på startkväve. Så mer biomassa med hjälp av kvävestartgödsling. Då får man också bättre sanerande effekt. Här har vi en multiresistent oljeretika, Terranova, som också var med i vetenskapliga försök inom ett SLF-projekt. Den ger både djuplockring och biologisk sanering mot frilevande nematoder och reagerar tydligt på ökning av kvävenivå. Multiresistent oljeretika, porhavre, oljelin. Oljelin kan också utveckla djupa rötter. Blålupin har mycket bra luckrande effekt, strukturbildning och lämnar kväve till efterföljande potatis. Uppskattningsvis 30-60 kilo per hektar till potatis i anslutning. Bra utvecklat. Demoodling såddes 11 maj och gödslades 20 maj. Den reagerar inte alls på gödsling. Blålupin kan till och med reagera negativt. Så det behövs ingen tilläggskväve till blålupin. Här har vi en blandning med bovvete. Snabb tillväxt. Har enormt tillväxttempo och är ganska neutral inom olika växtföljder. Fryser bort säkert. Blålupin, sommarvecka, Alexandrinaklöver, honungsört. Också en riktig kvävebomb som samlar upp stora mängder kväve och är gynnsam för bin och nyttoinsekter. Här har vi också en blandning som domineras av porhavre. Porhavre kan växa högt, upp till 1,60 meter. Mycket biomassa. Här har vi en klassisk blandning för sanering. Det är en blandning av multiresistent oljeretika Defender och porhavre som ska sanera mot Gratulentius, rotsårsnematoder.